det var jag minns alltså det var 0% roast. Folk är så otroligt hårda mot henne. Och ja. Att de då uppenbarligen, alltså det finns något vackert i det att de känner att jag måste försvaras typ, att jag liksom att jag är här. Att jag måste. Det är inte seriös verksamhet det här, vill jag säga. Det är uppfriskande av det. Nej, men att folk då var med på vad jag sa. att